Ja, men knä, va? Men knä. Bra. Fånga ett knä, han knä, Mattias. Där ja. Kom igen. Kör. Driv. Driv. Bra. Ta det lugnt. Kör. Bra gjort. Vinnare submission. Ja, vad vill du det här? Ja. Du går upp här och backa bakåt, kommer ur den. Tryck ner och så backar du. Ja, bra då. Bra då. Därför slarvar du bort det. Du vet att exakt momenten så vet du när. Då vet jag vad du säger. Det är bra. Kanske vi. Jag lägger tryckbanan där. Bra. Samma sak igen. Tryck ner handen och backar och så upp med gaven. Samma sak igen. Upp med nacken nu. Upp med nacken. Ja, bra jo. Det är bra. Samma sak igen. Backa ut med kroppen också. Så upp med gaven. Bra Mattias. Bort över killar. Bra en två. På han jobba. Tappa inte gaven. Men nu. Oj. Det kan tappa bara varandra. Trampa det. Klara? Hej! Bra Mattias. Bra, jag jobbar hela tiden. Bra. Rygg stark. Bra, backa ut efter att ha tagit också. Jag stämmer av. Ja, vart är du klingkär? Att det är plusvarningar. Det är väl inte först. Hitta en annan utan. Halva matchtiden har gått. Hitta en annan. Bra. Nedtagningar också. Bra Mattias. Framåt. Tryck fram. Nej, jag vill se. Tryck fram och jobba ut på sidan. Bra. Bra Röse. Snyggt Röse. Trygga, jobba där nu. Trygga rätta. Använd armbågen. Backa där Mattias. Backa där. En arm och så... Bra Röse. Dömma runt dem. Kom igen aktivitet. Dömma runt dem när han lyfter bort det. Brygga åt den sidan när de lägger. Ja. Sen när han tappar balans. Olja. Brygga räka eller utåt. Brygga räka ut. Ut med rumpan in med ett ben. Du håller varmhanden till nästa. 4 minuter har gått.
Mätt benen. Ja. Räkna samtidigt så får du ut ben. Det finns ju två bakbenen. Så sluta på ut benen. Rygga, räcka upp. Räcka. Går ner benen. Du jobbar in. Bra. Så ja, Mattias. Bra gjort. Samma sak igen. Bort med knät. Håller hans hand. Inte upp Ja, handen. men bra! Ja, kämpa på den bussen. 20 sekunder. Precis. Gå runt. Fortsätt runt. Så ja. Så ja, den sitter inte. Rör du för att komma ur. Ja. Använd tryck bort. Nej, titta. Ja. Nej, då slut. Bussen.